Laudetur Jesus Christus. Mina vänner, det är torsdag så jag är som vanligt på väg mot Stockholm. Vädret är jättefint. Solen skiner. Minus 6 grader. Men i bilen det är 20. Så det är bara att njuta sig med vägen. Men idag vill jag prata om en sak. Alltså jag har fått en frågan häromdagen angående själen. Alltså hur det är med djur. Ska de gå med oss till himmelriket eller inte? Och jag tror att det är också lite viktig fråga. Eftersom nästan varje av oss har sitt älskade husdjur. Alltså hund, katten eller papegoja eller någonting sånt. Men det finns inte någon svar ja eller nej. Eftersom om vi tittar på Bibeln, då upptäcker vi att egentligen Bibeln säger inte så mycket om djur. Vad ska hända med dem eller någon berättelse om djur. Ja, det finns åsna eller någon kalv eller någonting sånt. Duvor, självklart. Under historien, ja, hos filosofer, till exempel Aristoteles har sagt om att det finns olika slags, man kan säga, själen. För det första vegetativa, alltså själen som blomster har, alla växter. Sen själen som har djur. Och den tredje som man kan säga som intellekt, det är själen som människor har. Och jag tror att det är någonting in i det, eftersom hur kan man avskilja eller säga att den här djuren var gott eller beter sig gott, bra och ska nå himmelriket. Alltså om en hund har bit någon, så det betyder att hunden syndar? Det tror jag inte. Så därför tror jag att då man kan inte säga att djur ska nå himmelriket. Men om man går också genom kyrkans historia, då upptäcker man att en av påvar, Pius den 9, om jag bra kommer ihåg, han sade kategoriskt nej. Det går inte. Sen Johannes Paulus den 2, helige, sa att ja, det kan man inte säga att klart och tydligt ja eller nej. Eftersom även djur är Guds skapelse, så allt som Gud har skapat, det måste vara fint, bra och måste ha någonting av Gud själv, alltså någon smula av Gud. Och nu den nuvarande påve Franciscus, han sade att varför inte? Alltså vi vet egentligen inte vad ska hända med djur. Var någonstans hamnar de? Eftersom det är tro, alltså vi tror. Det är skillnaden mellan tro och vetenskap. Vetenskap, då vi vet att det är ungefär 100% säkert att det är så. Men om vi tror, då vi lämnar en del av oveten, alltså kanske möjligheter, kanske det är så och så. Och Gud är Gud och vi kan inte läsa honom som en bok och säga ja, han gör så här och så där, så där. Han är Gud, för honom är allting möjligt. Därför, mina vänner, vi kan göra så. Om någon av er ska vara redan där på andra sidan, kom gärna och berätta hur det är där. Alltså det var en skoj, men vi vet inte egentligen i själva verket vad ska hända med djur. Men
om de är Guds skapelse, så det betyder att de måste ha i sig någon smula av Guds avbild. Så kanske inte så mycket som människor, eftersom människor är skapat av Guds avbild. Men om Gud har skapat någonting, så det är gott. Så mina vänner, ta reda på det att det finns frågor som har inget svar. Alltså det som kallas man öppet frågor. Man kan inte säga ja eller nej. Och det är en av sådana exempel på dessa frågor. Tack så jättemycket. Ha det så bra. Och hoppas att några ska jag se i Göteborg nu under helgen. Så hej då.